Nu dags för hästar, Per Skoglund och Micke Nybrink. Och jag tror det luktar multijackpot idag. Eller gör det, Per? Det stämmer alldeles utmärkt det, Jesper. Välkomna ska ni där hemma som inte får vara på plats i Sundsvall vara till vår arena idag, Bergsåker. Det här är vår manege, vårt kolosseum idag. Det är nämligen finalen av Summer Heat här i Sundsvall. Och vad är nu detta? Jo, under en tid så har jackpotpengarna ackumulerats till den här dagen. Och igår kväll här på Bergsåker, då blev det jackpot igen på 5 rätt. Ingen utdelning, så 5 miljoner ytterligare lades till den här stora potten. Så 55 nya miljonärer kan vi få idag. 55 miljoner i jackpot alltså. Och till detta då så ska vi lägga Sundsvall Open Trot, där en utav världens absolut bästa hästar kommer ut. Jag måste plocka in. Micke, får jag låna dig lite grann? Okej. Ja, Micke Nybrink som har en förmåga att sätta ord på våra fyrbenta stjärnor. För de där hemma nu, Micke, som tänker så här, ska jag kolla på V75 direkt idag? Ja, visst, jag kan väl tänka mig kanske att lira, men ja, vad är det mer då? Jo, lyssna nu. Ja, det är Ridley Express. Du sa vårt kolosseum. Han får inte med sig några vapen i den här gladiatorn. Han är mera som en tungviktsvärldsmästare. En sån där som går några matcher om året. Aha. Och mellan matcherna, då pratar alltid folk. Ja, han är ute och festar hela tiden. Jag har hört att han inte tränar. Han bara raggar brudar. Och sen så kommer han ut till matchen. De ställer upp det värsta de har emot dem. Och så säger de så här. Boom, boom, boom. Och sen är matchen slut. Och sen så vilar han några månader igen. Och så där är det hela tiden. Förra året startade han 6 gånger, vann alla matcherna. I år har han startat 4, vunnit Prix d'Amérique, det största loppet man kan vinna. Det är alltså, det är värstingarnas värsting. Han fick stryk senast, men det var på poäng. Och det var med knapp marginal mot Propulsion, som är också en av världens bästa hästar. Ni förstår va, att det finns lite potential i att titta på det här tv-programmet som börjar klockan 14.30 i TV12. För mig och Micke som är djupt travintresserade så är det också fint att man kör Lars Lindbergs minneslopp idag här på Bergsåker. Lars som omtyckt av alla i branschen, läromästare för många av dem som är stjärnor idag på travbanan. Lars, han gick en tuff kamp mot cancern och det är nästan synd att säga att han förlorade den, men han finns inte längre med oss. Men man hyllar honom här idag och han valdes naturligtvis in i Hall of Fame. Här får ni veta lite mer om den fantastiska hästkaren Lasse Lindberg. Han hade omvittnat fin hand med travhästar. Lars Lindberg, en av Sveriges främsta hästkarar. 1960 kunde publiken på Bergsåker se en 19-åring från Djurunda vinna sitt första lopp med familjehästen Myrpojken. Med tiden skulle han ta 25 barnchampionat, varav 12 på hemmabanan Bergsåker. Karriären startade 1974 och under följande 10 år var han Bergsåkers dominant. Framgångarna tog ytterligare fart under en period som tränare på Solvalla, där han vid ett tillfälle vann 6 lopp samma kväll. Han var startsnabb som få. Det har också sagts att ingen kan som Lindberg med sina körhänder gasa och bromsa samtidigt. Att med små medel hålla hästarna i trav och resa snabbt. Men så blev han också första kusk att ta 4 V75-segrar samma dag på Solänget 1996. Han har tittat på innerspår. Lasse Lindberg försöker rycka med 3 jänkel. Ska det hålla från honom? Ska han vinna sin 4:e seger? Han gör det! Karl är omöjlig! Jag är verkligen nöjd och det här trodde jag inte på förhand. Även om jag hade mycket fina chanser så är det tufft på V75 och det blir nog väldigt svårt att upprepa det här. Lars Lindberg var en hästkar av finaste slag och en läromästare för flera inom dagens elit. Under 50 år tog han 3616 segrar, den sista 69 år gammal. F-
för oss som var relativt nära Lasse så gör det lite ont att höra det där också, att han inte längre finns med oss. Men fint då att det är de unga, nydanande lärlingarna som idag får chansen i det här stora loppet, Micke. Ja, absolut. Det är han väl värd, Lasse Lindberg. Det är en otroligt fin människa, måste jag också säga. De gångerna jag träffade honom, han var så vänlig. Mm. Verkligen. Vi önskar så gärna att ni är med oss till den här festen som det kommer att bli idag här på Bergsåker i Sundsvall, där solen nu har trängt igenom de domedagsmoln som hängde över banan sent igår kväll, där blixten slog ner och slog ut stora delar av kamerautrustningen och internkommunikationen här på banan. Vi startar klockan 14.30 i TV12, kommer in i TV4 klockan 18.00 och ger er Sundsvall Open Trot. Med han. Boom, boom, ja, boom. Ja, tre smällar, sen är det över, tror jag. Jag tror inte det är någon som vågar svara honom idag. Jag hoppas du har spikat honom. Självklart, ja, Micke. Jag menar det. Vi noterar också där för er som ska spela V75 att Robert Bergs hästar är i jättefin form. Glöm inte den där Tesio som jag också har spikat. Så väl mött Jesper och alla ni andra, 14.30 TV12. Vi tackar för oss nu.